Ja, det här är en del av kursen Hundens mentalitet som våra elever läser i årskurs 2. Det är en ett år lång kurs på 100 poäng där vi går igenom flera olika typer av mentala tester som finns för hundar. Just idag så är vi inriktade på MH, eller det är det vi har jobbat med nu under ett antal veckor. För våra elever så är det här ett jättebra tillfälle att i lugn och ro få titta på ett mentaltest med sin egen privata domare som hela tiden kan diskutera, förklara, svara på frågor och prata om sin bedömning. Och lära eleverna lite grann att hur små reaktioner som man kan läsa av på en hund. För att se kanske rädsla, hotbeteenden och titta på avreaktioner. Ja, under ett MH så utsätts hunden för flera olika situationer. Vi tittar både på hundens samarbete och kontakttagande med främmande människor. Vi tittar på jaktlust, leklust. Vi tittar hur hunden reagerar när den blir skrämd på olika sätt, ljud och visuellt. Vi tittar hur rädd den blir, hur arg den blir, hur nyfiken den är och hur den kan lösa upp de här olika situationerna. På ett officiellt MH så kör hunden alla moment i ett streck och det tar ungefär en halvtimme. Här idag så bryter vi efter varje moment och diskuterar. Domaren går igenom vad han tycker, vad han har uppfattat. Vi jämför med vad alla i publiken tycker och vilka frågor som finns. Så här kanske ett test istället tar 1,5 eller 2 timmar och hunden får lite extra mycket pauser mellan varje moment. Men det är ju för att vi i huvudsak inte ska testa hundar här, utan det är eleverna som ska lära sig hur en domare dömer och tänker när han fyller i sitt protokoll. Leklusten är stor, det är det högsta då. Samarbete, ja, den frågar jag efter lite grann, men det är nog mest en liten ängslan i det här. Det är inte riktigt det där, vad ska vi göra du och jag? Vi ser särskilt när de har vänt och går tillbaka, så blir det ett väldigt stretande koppel och så jätteglad när den kommer till matte. Jag har varit lite småläbbigt att vara ute och gå med Janne. Och släpp hunden. Ja, mamma, vad ska jag göra för någonting? Vad vill du? Vad ska jag göra? Jag törs inte. I princip så säger hon det. På förföljaren blir det 2 år bägge gånger. Startar men avbryter. Va? Och det sätter man 2 år, alltså de som inte är 2 meter ifrån den här haren. Så blir det startar men avbryter. Vi kan kalla in den. Intresse? Ja, inga startförsök här heller, men intresserad. Så gör figuranten där framme utan avbrott. Här, den här hunden visar inga hot emot det här. Nyfikenheten? Ja. Går ju fram när hon kommer ut. Va? Går inte in bakom det så att hon lockar, utan när hon kommer ut på linjen så går hunden fram. Ja, han kliver lite försiktigt fram, men ni ser det lite, nu börjar det släppa ett av. Bra, beröm han riktigt där, klappa om han. Där har vi han. Ja.
Och här tar han ju in informationen snabbare också, att det inte var något farligt mot overallen där nere. Går snabbare här då, och det blir heller inga kvarstående rättsliga. Ja, beröm, sätt dig på huk och beröm din hund. Här ser ni verkligen vad överdrivet kontakttagande man kan få då, när de blir så glada när de ser att det här var ju inget folk, det var ju bara människor. Så blir de så här jätteglada. Den här sista då, leken, hunden leker ju ungefär lika som i början. Det är ju... Han kommer ju igång och leka och det igen efter skotten, och det är ju ett tecken på att han inte är speciellt berörd. Men vi ser när han blir stående i passivitet så här, så blir han lite grann sjokig nu.